Hallå mina vänner. Allting är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag är jag är riktigt taggad. Jag är riktigt taggad. För idag så ska vi lida GTA. Och vi har fått en ny vecka i spelet. Vi har fått en ny vecka och sen nya uppdateringsgrejer. Och dubbla bonusar. Och ni fattar. Så att det ska bli fett kul att lida idag. För att vi har rätt nice saker faktiskt. Det var ut först upp då. Det är trippla pengarna på land races. Alltså exakt sådana race jag snackade om förra veckan att jag ville spela. Riktigt sjukt. Så att vi har land races idag. Så att det är trippla pengar och RP på det. Och sen har vi också dubbla pengar och RP på att sälja sitt special warehouse. Så att ni vet när man gör de här uppdragen från kontoret. Och så här fyller upp sina så här special warehouses. Säljer ni det, dubbla pengar, jätteenkla pengar. Och det är också rabatt på sådana här kontor. Så att om ni inte har ett kontor, ett maffiakontor, skaffa ett jättebilligt. Något som också är billigt är, alltså det här är ju meant to be alltså. Men Pagani, alltså Pagani Huayra, den är typ nedsatt med en mille. Alltså det är helt sjukt vad mycket billigare det är. Och jag såg den här bilen i Dakru 2, alltså i videon vi laddade upp igår. Det var typ första bilen vi såg i början på avsnittet. Jag bara, ej, en Pagani, de gillar jag, det var fett kul. Och sen så släpper de den halva priset idag. För jag satt och tänkte på den efter videon. Jag bara, just det, jag hade den i GTA för massa år sedan. Jag bara, undrar vart den tog vägen. Och sen idag är det typ halva priset på den. Så att vi ska köpa den alltså. Och jag tror vi har en gammal, alltså typ 6 år gammal video. Vi ska kolla. Kolla här alltså. Pimpar 2 miljoner Pegasi Osiris. 5 år sedan. 5 år sedan alltså. Ej, det här. Vad det här är? Det har vi någon facecam alltså. Gjorde vi den gul eller var det bara thumbnailen som var gul? Så vi kollar. Nej, det gamla intro. 10 juli 2015. Nej, det var typ den här tiden. Nej, det var typ exakt 6 år sedan. Nej, vad sjukt! GTA Online. Undrar hur mycket följer var där? Välkomna tillbaka lite mer GTA Online. Ej, kolla Elsa och Social Club. Just det. Vi hade precis börjat med PC här. Vi hade kört PC typ så här 2 månader. Det släpptes i april. Jag gillar att jag bara välkomna tillbaka till GTA Online på PC. Som att det var så här hype. Det var så här, vi kör på PC, det är cred liksom. Wow, vad sjukt. Bilarna som släpptes för typ så här en kvart sedan. Helt ärligt, det var så här, jag suttit och väntat typ 2 timmar på att uppdateringen ska komma. Då var den helt ny, så här. De kommer alltid på tisdagar, typ klockan 10. Ej, nu är det torsdagar, vad hände? Varför bytte de? På onsdag istället, typ klockan så här 4. Man bara så här, ej, Axel 1, 2, 3, han kommer ihåg, han var chill alltså. Okej, vårt gamla garage. Vad har vi? Har vi köpt bilen här eller hur är det? Okej, vad är det här för garage? Okej, okay, det är bra garage, men vissa grejer där var lite weird va? Oh my god. Oh wow, kolla bilpriserna. Så här nya bilar, 200 000. Okej, min fiskan täcker. Gud vad billigare allt var förut alltså. Vad sjukt. Just det. De släppte, okej, jag tar tillbaka allt jag sa. De släppte 10 mille planet, just det. Okej, vi gjorde någon sorts bananbil alltså. Hur och varför och vad händer? Den ser inte bra. Det ser ut som en bananbil. Det ser ut som en big banan alltså. Ajajaj. Aj. Okej, vi får lösa det här alltså. Vi tar och köper den idag. Tar och racer lite. Hänger GTA. Jag är fett taggad. För att tycka om sina videos. För att droppa en like. Och sen också glöm inte bort att följa mig på Instagram. L22pix heter jag där. Ladda upp massa bilder och stories. Och jag vet inte det man gör på Instagram. Det finns en länk i beskrivningen. All right. Allå, dröm. Jag har fått pengar för att spela GTA. Varför körde stuntracer körde förra veckan? Då fick mig, vad var det? Var det 100 000 fick där? Jag såg inte jo, det var 100 000. Åh, okej. Okay. Ja, men det kommer typ räcka till fälgarna på bilen vi ska köpa då. Nej, jag vet inte alltså. Det känns som GTA skulle tjäna fett mycket om de typ så här var mer generösa. Alltså för ibland är de bort gratisbilar och sånt. Men jag tror att om de bara så här sänkte, ja men typ som de gör idag. Att de sänker när bilen ska köpa med liksom en mille. Alltså de gör sådana så här saker istället för att så här sänka med 200 000. För då är ingen som bryr sig. Men de sänker priset på en bil med 1-2 mille. Eller så här, ger bort en bil gratis. Alltså folk, de kommer tjäna på det. För ni fattar, det är klart man fattar att de vill sälja shark cards och allt sånt. Men när de kommer ju tjäna på det i the long run alltså. Absolut, ifall de är lite mer generösa. Vi ska kolla en grej. Det var någon som kommenterade det. Jag vet inte ifall det stämmer. Jag hoppas, men jag litar inte. Alltså, jag vill inte tro, men jag vill tro. Men om man målar om det. För jag snackade om det i förra videon. Att om vi målar, kolla. För vi målar vår bil här. Vi målar en röd. Metallic red. Och sen så tar vi metallic black. Då ser ni att den inte är svart. Det där är inte svart. Utan det där är blorange. Men ifall man gör en liksom så här classic, nej just det, går inte för att det är metallic. Men ni ser, den är inte svart. Eller den är inte liksom svart som den ska vara. Men det man gör,
Hur gör man då? Är det primary color pearlescent? Då tar vi bort den. Sunrise orange, tar bort den och lägger på en svart och funkar. Det här kan inte funka. Men är den metallic nu eller? Jag vet inte, funkar det där eller? Jag är inte helt hundra alltså. För den ser inte metallic. Funkar. Nej. Nej, det funkade. Det funkar nästan. Nej, det funkade inte. Ser ni färgen här då? Det är det som försvinner. Okej, det funkade nästan. För jag såg den kommentaren och jag bara, det här är sjukast ifall det funkar. Men det gör det inte. Okej, nästan. För ni ser, här ser ni att färgen blir mycket fylligare när vi lägger i typ såhär Torino Red alltså. Ja, jag var så taggad för jag tänkte jag bara, det kan inte ha gått 7 år efter att GTA utan att veta om det här. Okej, nej, det funkar inte. För problemet är att färgen blöder igenom liksom. Så att ifall man tar bort metallic-accenten i det, då blir det en vanlig classic färg. Okej, då kör vi bara matt i svart istället. Oj! Oj! Det där var inte... Jag skulle måla andra färger matt. Hela bilen blev matt. Nej, det där var ju fett! Nej, vänta, baken är gloss. Varför var det här typ snyggt för? Det borde inte vara nice, men det var ju nice. Okej, jag åker runt i någon jätteskev bil. Jag vet inte vad som har hänt alltså, men... Okej, det var omtanken. I appreciate it. Men det är fortfarande det jag mest vill ha i GTA 6 alltså. Jag behöver inte ha flygande UFO. Jag behöver inte ha 15 karaktärer man kan spela som. Jag behöver inte vara i Miami liksom. Utan jag behöver bara kunna ha svart secondary color när jag har en metallic färgad bil. Allt jag vill ha. Alltså allt jag vill ha. Vi håller på att låsa upp lite pyjamas och grejer i gamet här. Man får, alltså, Rockstar har någon grej där de tycker om gratis kläder och så här deals på att så här, spela den här veckan och få den här t-shirten som... Jag vet inte, är det någon som bryr sig om dem alltså? I don't know, jag har samma... Okej, jag är inte direkt så här modekonnoisseur GTA, jag har samma kläder i 6 år. Men alltså, ni fattar vad jag menar. Ursäkta? Jag snod mitt jobb! Vänta, jag fixar! Let's go! Alla vill hoppa med? Hon baxar en bil och sen blir bilen baxad av en annan snus och snodde tillbaka och sen så kommer jag in där och snor. Nej, vänta, håller hon på att snå min bil nu? Nej, vänta, det blev inte som det skulle. Nej, det blev knas när jag ser dig glida ner för motorvägen. Nej, Plugsol, kom tillbaks, bro. Nej, det här är ingen bra trade alltså. Nej, det här var ingen bra trade, mina vänner. Ah, nej. Han har krockat. De där 1500 hästar, den här kirren. Alltså, de är inte de lättaste att kontrollera, kanske. Kan vi... Har jag bulletproof? Jag har ju bulletproof tires på min bil också. Nej, varför? Jag är inte snålat, alltså. Jag har ju motoruppgraderingar och allt. Varför kan jag aldrig snåla på våra... Vi borde snålat istället. Hoppa ut. Nej, krocka. Kolla, han krockar hela tiden. Men den här spelaren typ blev 5, eller? 158. Oh my god. För det såg ut som att han var 5-spelare. Så alltså, förlåt, vem snor en sån här... 2005 modell Charger på gatan. Bland de fulaste bilarna där ute. Och sen i GTA är den bara hemsk alltså. Man gör inte det ifall man är över level 10 alltså. Okej, vi får göra plan B. Vi kan absolut vara den människan som går in i vår access menu och kickar ut spelaren. Det är vi inte den människan dock alltså. Det är dålig energy att göra det alltså. Det riktiga här ni ska få se alltså. Om man är baller alltså, då gör man så här. Det här är baller move alltså. Det är ingen... Vart är han? Han är snabb alltså. Han har verkligen baxat vårt bil. Jag vet inte vart han är på väg. Men han är ute på upptäcksvärd alltså. Det är så här man rullar, right? That's it, man. That's it alltså. Det är så här man kör. Man glider in. Ringer in till Sparrow. Vi får bara lösa det här. Det är helt 100% mitt fel. Jag tänkte inte på att min bil var upplåst. Jag tänkte inte på att han skulle sno... Lite ett öga för ett öga. Vi snodde hans bil, han snodde vår bil. Jag fattar grejen. Kolla, vi skulle kunna här nu spränga honom. Nej. Vi gör det på rätta sättet. Vi kör... nästan första träffen. Vi kör inga homing alltså. Det där är... Och sen också samtidigt. Hade han varit jättebra hade absolut kört homing. Men den här snubben, det känns som vi kan ta honom utan... Alltså ni ser, det är en bil på väg och han kör in i den. Det är så där det funkar alltså, mina vänner. Det där är baller move alltså. Vi springer hellre vår egen bil än att kicka ut den. Det är det äckligaste man kan göra i GTA. Ett spel där man ska sno bilar. Att liksom ringa, det är som att ringa sin mamma alltså. Det är samma, vart det är ens vår bil alltså. Jag vet inte, vi har... Vad är det här? Där. Nej, jag tog fel. Men det är verkligen det värsta alltså. När man ringer
när man ringer Bosse GTA-doktor och bara tjena, kan du låsa upp min bil så att inte man kan sno den? Det var jättesnällt. Utkickade bilar, så det är det värsta man kan bli. 100% det värsta man kan bli. Jag vet inte vad den, men vi har en röd grabb här framme som snurrar runt i cyklar. Jag vill bara checka läget, jag vet inte vad han gör. Har han krockat eller fuskar han? Han är under kartan. Han är två gröna persar framme, jag tror han jagar dem. Vi kanske blir nedskjutna nu, jag vill bara kolla vad den här röda snubben gör. Han verkar helt spacad. Har han också en Nero Custom eller? Han har det. Han är helt sjuk i huvudet. Ser ni hur han kör eller? Jag trodde andra spelarna var dåliga på att köra. Det här är någon ny... Oh my god bro. Jag tar oss båda. Så jag tar den för laget. Det där var next level försäkringsbedrägeri. Alltså. Vad var det han gjorde? Hur körde han ens? Åh alltså. Oh, gud. Okej, okay, jag vet inte. Har vi ett jetplan? Har vi inga skott? Är det där vår död vi ser komma eller? Han kommer ut. Nej, han är ute och chillar bara. Alltså, vilken grabb. Hallå, vilken skön GTA-lobby vi har hamnat. Det är bara totalt kaos här. Alltså. Hur länge tror ni förresten vi skulle kunna stå och chilla på den här bensinmacken innan det... Öj? Öj? Öj, vänta? Öj, vänta? Ibland ser man saker som bara är meant to be, mina vänner. Vart har vi Lester? Vart har vi Lester? Jag lovar, det här spelet är så roligast när vi inte har någon plan. Okej, vi har för sig värsta planen, men när man inte följer planen. När man... Åh, nej. Vi glömde bort hur långsam den här är. Mina vänner, vi är en minut på vår timer. Ja, det är 100% tvek ifall vi ens är... Kommer vi... Ja, vi har bounty på oss. Vart är han? Chefe? Snälla, det roligaste han kan göra nu för att döda oss. Alltså det vore så kul. Alltså jag ber allt jag vill att han ska döda oss. Jag allt, bara sätta, bara rätt i panna bro. Alltså, jag älskar det här spelet. Han fick inte ens killen, alltså han fick inte ens killen. Wow, är det så... Ey, vänta, här var en motorcykel. Let's go. Var kommer det här ifrån? Just det, jag ringde in några misstag. Så var det. Man glömmer bort ibland alltså. Vänta. Ställ dig, se vilka snoren. Nej, vi kan inte. Åh nej, varför? Det hade varit så kul. Kan vi gömma oss bakom då eller? Bro, han skjuter på sin egna bil just nu. Kan vi bara ta en sekund och uppskatta det? Okej, vår svaghet är för att vi bestämmer oss för att spränga den motorcykeln. Då är vi så döda. Se att han skjuter inte mina tår. Bara, oh my god, det är din egna bil. Ah! Nej, vad gör han? Han är sjuk. Den är helt bepansrad där. Bara, vänta, har han? Ah, jag tror inte han hade bulletproof tires, han har det. Jag har sett att jag har depth of field på, det är lite svårt att se. Han står där alltså. Kan vi ringa Roffe på honom eller? Jag råkade skjuta skott, så nu är polisen efter oss. Vi kommer säkert bli dödade innan vi hinner ringa Lamar. Okej, Ria Berg, får vi kan se om de blir rånad. Det hade varit det sjukaste jag varit med om mitt liv. Jag hoppas inte han skjuter vårt hår, det finns en möjlighet. Vad heter han ens? Chefe? Det här är det, alltså det här är, ja... Okej, ring Lärre snabbt alltså. Jag tror de håller på att försöka skjuta våra tår alltså. Okej, rånaren är på väg, men han är snabb. Okej, rånaren kommer där bakom, kolla! Han springer bakom! Kolla, han springer! Kolla, rånaren där! Rånaren kommer! Kolla, han springer! Nej, jag kastar granater! Kolla, vi har rånaren! Jag ber rånaren, ta honom! Han ligger där! Ta honom! Ta honom! Han blev tagen, vänta! Lamar, ligg på! Jag måste... Ariel! Varför är jag bäst i världen för det här spelet? Alltså, det här är inte snällt! Ifall det är någon som undrar hur man tjänar pengar i GTA, alltså det har ni. 3165 spänn intjänade. 1000 spänn i kutt till Lamar. Det där är vackert, mina vänner. Det är... Jag älskar spelet. Alltså, jag älskar det här spelet. Det är... Alltså, 6 år senare liksom. Vi köper samma by som för 6 år sedan och det är fortfarande lika kul. Och vi har... Aj, vilket skjutspel det här är. Alltså, det här är för bra. Alltså, jag är legit orolig över hur långt det kommer att tvungna att bläddra, alltså. Det här är alla bilar de har släppt under de här 6 åren. Är vi ens typ halvvägs eller? Nu är det typ 2017, 2016. Nu börjar vi närma oss. Okej, 1 år till ska vi tillbaks. Ja, det är så mycket minnen här. Progen T20. Okej, T20 och Osiris som släpptes. Part 2, part 1. Okej. En mille kostar den alltså. En mille 170 000. Det är bara att lägga en order på en sån. Skicka den till
Har vi Del Perro eller? Ja, det var inte fullt där. Det är perfekt. Det var där vi var förut. Nice, en mille, den är på väg. Det där känns bra, det där känns riktigt bra. Jag är nyfiken också hur garaget ser ut nu. Jag såg det. Alltså jag vet inte varför. Jag har ingen ursäkt, jag skäms. Men vi hade en crewmobil alltså för, ja men, 7 år sedan. Alltså det var illa, det var länge sedan, jag kände mig gammal. Vi hade en crewmobil som var så här en ljusblå, ej vad annorlunda ser ut här. En ljusblå stor Mersa 6x6 med L22-loggan på sidan. As nice, jag älskade det. Det var så här officiella crewmobiler, för man fick plats 6 pers i det. Det var så här det mesta som fanns i ett fordon back in the days. Riktigt, riktigt soft. Vi sålde den. Eller inte vi, jag ska inte kasta er under bussen. Det var 100% jag, och jag vet inte varför. Jag skäms, jag gråter. Och jag såg den nu, och jag tänkte bara, varför inte jag sett den på länge? Och så bara, det är för att vi har sålt den. Alltså verkligen så här katastrof. Och jag har ingen aning varför. Varför skulle man sälja den? Så vi behöver köpa tillbaka den alltså. Ni som vet vilken bil jag snackar om, ni vet alltså, den är, T20. Den är magisk. Okej, jag vet att vi köpte en ny bil precis, men förlåt. När man ser T20, då bangar man inte alltså. Det här är fortfarande en av de bästa bilarna man släppt. Alltså den är fortfarande, den är så bra. Åh, det här. Exakt det här alltså. Ser ut som 2015 för mig. Jo, det gör det, exakt 2015. Jag undrar hur många följare på kanalen då. Jag tror det är 12 000. För mars 2015 när de släppte uppdateringen till Heist-uppdateringen, då fick vi 10 000 följare, kom ihåg. Hela mitt kommentarsfält var bara så här, du måste joina Splay Gaming alltså. Det var tiden, ni som kom ihåg Splay, det vet jag snackar om, det var kul alltså. Men gud, vad många år sedan, vad snabbt tiden går. Men jag älskar något GTA är kvar och fortfarande är samma sig liksom. För så här, kolla, Fortnite, så här, prime time Fortnite 2018, det var då spelet var som sjukast. Alltså allt var nytt, allting var så här, säsong 3, säsong 4, ni fattar. Det känns som 10 år sedan. Alltså GTA, samma spel, 7 år liksom. Det är så här, känns fortfarande nice. Så att det jag gillar är att GTA inte åldras fast man själv åldras. Det känns, det är så tryggt, det är så trygghet. Alltså dagen vi slutar spela GTA 5 för att GTA 6 har släppts. Alltså det kommer vara en sorglig dag. Det kommer vara en riktigt sorglig dag. Och det kommer hända så snabbt och man kommer inte ens tänka på det. För man kommer vara så glad för att GTA 6 har släppts. Fattar du vad jag menar? Så man kommer inte ens tänka på det alltså. Och det är det som är det väldigt sorgliga. Okej, vi har röda grabben här borta. Jag vill gärna få hämnd på honom. Vi har någon... Vad är det här för någonting? Var någon bounty här framme eller? Har vi AP-pickadoll? Pajar utan? Jag vet inte vad som sker här. Han sprängde allt i alla fall. Okej, nu springer inte mig. Kan vi bara köra runt? Alltså han är ju den klumpigaste bilen i stan. Kan vi bara juka honom eller? Oh my god, alltså han är så dålig. Alltså det där var en har ni någonsin sett dem bli fintad så hårt? Och jag ansträngde mig så lite. Jag vill åka pimpa med bil först alltså. Okej, vi gjorde den till bananbil för massa år sedan. Men jag vill, nej vi har pimpat om den. Vi pimpade om den för massa år sedan. Den blev... Hur var det vi pimpade? För den var inte bananbil, det var inte den sista looken vi hade. Det var inte den sista looken vi hade på den. Ska vi köra... Nej, vi låter den vara clean, tror jag. Skippar vi det? Vi låter den vara clean. Det var... För jag gillar verkligen den här bilen. Kan vi ha... Vi kan ha titanium. Jag gillar titanium, alltså. Race wing vents. Ja, det kör vi. Vi låter den vara clean, men vi sätter på lite mods. Alltså. Man kan inte vara helt... Jag tror vi hade inte en typ som så här grönblå färg. Jo, det hade vi. Vi hade målat... Vi målade om den innan vi chillade med färg. Vi målade om den i någon sån här grön... liknande sjukfärg. Vi hade... Jo, vi tog bort vingen. Jag kommer ihåg det, för den ser ut som en skokartong utan vingen, men jag gillar det alltså. Jag gillar det. Och så hade vi... Jo, vi hade någon fet grön färg. Kan det ha varit någon sån här gasoline green med typ så här lime eller något? Okej, varför... Just nu är vi nya fälliga förresten sen senast. Vad kör vi för fälliga? Jag är inte jättebra på de nya så här, vilka fälliga som är feta av de nya. Har de några så här, de har väl några bra high-end fälgar. De här är inte så dumma. De här är feta Hyperfresh. De gillar man. Jag är inte säker på för fälgar den här bilen ska ha. Concave Race var lite överdrivna. De här Mega Mesh, de är också rätt så taggade. Vi ska köra såna här, såna svarta. Alltså jag har inte använt de nya fälgarna så mycket för att vara ärlig. Det ser helt okej ut. Det är inte helt... Jo, men det där är nice. Okej, och sen så Windows tonar de lite. Ska vi testa den där gröna färgen jag hade förut? Jag för mig att den var snygg. Då tar vi... Vad ska vi mixa för någonting då? Jag tror det var inte limegrön. Det var något så här mörkt.
Typ Galaxy Blue, kan det ha varit det? Midnight Blue? Gasoline Green? Sea Green? Någonting åt det här hållet? Något åt det här hållet? Vi testar Sea Green och sen... Eller den är lite för ljus alltså. Jag är inte säker, så vi testar den här Lime Grönt då? Vart har vi... Jag vet inte om det blir snyggt, alltså jag bara spacear här mina vänner. Lime... Ej, skojar, det blir skitsnyggt. Nej, det måste vara den här färgen. Den här färgen, jag kommer ihåg där. Ni erkänner alltså. Erkänn att det där är fräscht. Okej, då var det... Vilken färg var vi hade nu då? Sea Green. Ooh, ej, vad? Den här bilen ser ny ut. Alltså det här ser inte ut som en 6 år gammal bil. Skojar du, den här var clean. Nej, va? Okej. Har röda grabben... Röda grabben är här alltså. Vad gör han? He do be chilling though. Vad gör jag för Tom Cruise? Nej! Oj, har jag dödat honom 4 gånger? Nej, jag skäms lite. Vad är det så många? Har jag dödat honom så mycket? Nej, stackarn alltså. Oh no, mamma. Vad har jag gjort med han? Aj, var det någon som visste att jag dödade honom 4 gånger? Det där är lite väl alltså. I kind of feel bad for it, för att vara helt ärlig. Knas! Det satt ju en grabb där inne. Sorry! Jag såg inte dig. Okej, vart tar man dem? Chefe! Gör det! Han har ingen aning. Alltså han har ingen aning. Det är det man gillar med honom. Han är så oskyldig. Han har inte varit med i gamet att när man ser någon människa. Han bara, varför är polislamporna på? Men de blinkar bara rött. Jag ser inget blått. Men det där är inte polislamporna, bro. Det där är din dal som blinkar liksom. Ja, han är så oskyldig, jag gillar ändå honom. Chef är riktig legend alltså, riktig grabb. Och just också att han är ett as. Det är det man gillar, för att han springer runt och är helt knallröd på kartan. Och man vet att han har dödat så många. Alltså han har dödat så många. Men det är... Jag gillar chef alltså, vilken polare. Okej, ska vi hämta honom nya? Gud, man så flygande motorcyklar allt på kartan. Alltså man blir orolig, man blir riktigt nojig när man ser det. Ska vi hämta honom nya kära? Nej, jag tycker om den här alltså. Det känns nice att ha tillbaka den. Erkänn. 6 år senare, den ser fortfarande bra ut. Visst gör den det alltså? Jo, nej, jag gillar också den lite konstigt gröna färgen. Det kanske finns någon bättre variant där ute. Men den var väldigt såhär... Den var färgglad, men inte skrikig. Eller fattar du vad jag menar? Den var lite så här. Dog de båda två där? Jaha, okej. Okay. Ska vi se om vi kan komma in i full fart och bara ramma om de spanar. Kan jag spara här alltså? Gamer girls have to eat dinner. Är det någon Roblox-chatt i gamet eller? Känns som så här gamla MSN-tid. Chefen! Åh, han dodger där! Nej, jag var snabb, han var snabb. Okej, jag vill leka. Har vi body armor? Okej, vi ska se. Ja, vi kör matador alltså. Chefen är matadoren. Wow, sämst! Eller jag vet inte, vi körde bra alltså. Jag lovar, det var ett pro-taktik att släcka lamporna. Alltså. Åh, den bilen är så risig nu. Hör du hur det låter? Hej, bro! Har han Fred? Nej, det har han inte. Ja, det såg ut som en Fred-mask. Jag blev fett taggad. Det var bara någon... Han hade någon... Det såg ut som Freddan. Jag bara, nej, jag kan inte. Jag tror jag skulle avbryta min kill, alltså. Okej. Vi har matadoren där ute. Så vi kör en lärare, eller? Hur kan vi... Har vi dödat dem 6 gånger nu eller något? Oj, råkar klicka läster. Sorry. Vi kör en off the radar, alltså. Och det är natt ute. Han är pausad. Okej, kör framåt. Han letar efter oss. Kör framåt. Låtsas som inget. Så här, kör framåt. Bam, snabbt off the radar. Hinner vi? Perfekt, vänster. Han vet ingenting. Åh, shock, Karen? Jesus Christ, vad gjorde de med mitt liv, alltså? Vad hände ens? Okej, vi är redo. Vart är han? Han är här. Okej. Mikros... Punkans däck. Så. Är han som slänger granat, eller? Jag tror han har sett oss. Han står där. Okej, kör runt väggen. Vi har fortfarande 30 sekunder kvar. Han vet att vi är hitåt. Kan vi göra något smart eller ska vi bara köra fullt ute. 20 sekunder kvar. Kör bara. Han står ute utanför bilen. Hoppas inte han hinner in. Hoppa in. Han hoppar in. Okej, punka däcken. Jag tror vi har 3 däck punkade. Jag vet inte hur. Kolla, han kan inte svänga. Svårt han hoppa ut. Nej, han hoppar inte ut alltså. Han kör hårt. Okej, ja, men han har polisen efter sig alltså. Okej,
kan vi... Han kan inte sitta i den här bilen så länge. Why? Han kan inte sitta i bilen så länge. Han ser oss härifrån. Om man inte har spelat på en potatis så ser han typ så här 5 meter. Kan inne på någon... Han kämpar kvar med den Nissan Juke. Han vägrar hoppa ur den alltså. Eller? Han har inga däck. Han är creddy hopp. Okej, vi blev lurade. Jag åkte på fet svisk. Så skoj. Han hade ju preppat hela gången. Så det sprängdes någon vägg av explosioner. För vi dodgade den första jävla. Fjuff, vi tog den där. Kom det 5 till från ingenstans. Okej, han är borta alltså. Jag ringde in vår T20. Jag är sentimental idag alltså. Han är här. Han är där nere. Jag vet inte, för jag har läst om han hoppade ut i bilen. Jag läste om han sköt med en AR alltså. Det lät inte som en pistol eller en SMG. Jag tror han hoppade ut i bilen. I så fall stäcklamporna. I så fall har vi läge. Han har stått en polisbil! Ej! Han krockar sin bil och så har han stått en polisbil här. Okej, vi får försiktigt. Hur många sticky bombs har han kvar? Tror ni att han kommer fylla på nya i butiken här? Eller i ammobutiken i inventoryt? Tvek. Han är ändå sprängt 10-15 kanske. Jag vill köra av honom. När vi kör av honom, då är jag glad. Alltså, det är min... han sprängs bakom. Han slänger bomber. Det är vad jag vill ha. Och jag tror inte han kan nå så här långt. Hej, tja! Vad är det här för street race? Haka på dem här. Alltså jag älskar det spelet. Bara helt plötsligt en random street race som sker. Så här Fast and Furious moddade bilar. Skojar du? Vad soft! Alltså jag... Ultimata tecken på ADHD. Alltså, så här, 3 sekunder för efter någon avslag. Kolla, de är neon och grejer. Nej, jag vill också ha. Nej, varför inte vi? Vad är jag för tråkig bil? Jag har varit i mitt... Wow, vad är det här för chill? Vi måste börja pimpa våra bilar med som Crew 2. Alltså. Vi måste det. Nej, 100%. Kolla, han har livery. Han har dubbla utblås. Nej... Nej, vi måste börja pimpa våra bilar sjukare alltså. Wow, vad soft det där ser ut, mina vänner. Vad soft det där ser ut. Skojar du alltså? Nej, jag gillar det där. Även fast han har en superbil så har han pimpat den sådär. Nej, jag gillar dem. Det där var chill alltså. De var ute och chillade. De bara körde neon mitt i natten. Det där var soft alltså. Okej, gå in i Batmobile-mode igen. Vi ska tillbaka. Han är på ammobutiken. Han håller på att fylla på. Han håller på att fylla på ammo alltså. Tja, där var någon pedotruck. Okej. Kolla, han är framme. Han håller på att fylla på. Jag tror han fyller på granater. Jag är bestämd på att han fyller på granater. Försök hålla oss på andra sidan vägen. Tänk på att han kan slänga de där bomberna rätt långt. Men om vi håller oss nära men långt borta. Fattar du vad jag menar? Okej, gasa i kapp nu. Kör förbi. Snabbt kör förbi. Skjut hans däck. Okej, han har bytt bil. Han har en BMW nu. Kan någon 7-serie BMW, en lastbil alltså. Okej, kan vi punka däcken? Däcken punkade. Han kan nå oss här dock. Försöka kolla oss lite längre. Det där är nära. Det där är för nära alltså. Kan köra in i stolpe? Han kan inte göra 2 saker samtidigt. Han är utanför. Han har hoppat ut. Okej, ser han. Han kan inte skjuta den här busken. Okej, hur gör vi? Jag vet inte, det här är svårt. Kör nu. Nej, jag hann inte. Det där är svårt läge. Det är svårt. För den här laserpickadollen, han vet att den där är OP alltså. Det här blir svårt. Jag vill bara mangla honom. Alltså det är allt jag vill. Jag vill bara totalt bara köra av honom. Alltså bara så här parkera på honom. Vi kan ta den här bilen. Det här ska gå. Vi ska få det här funka. Alltså jag tänker inte... Han spray modigt alltså. 20 papp. Nej, just det. Det är PC. Man betalar inget. Okej, vi får se. Han kommer säkert känna igen. Jag tror han står och campar bakom buskarna. Vi kan inte köra av honom här. Eller? Nej, jag såg det, jag roastade den här bilen innan för att den är så dålig och så snor jag den själv och så får jag sladden. Jag får den där berömda, alltså det finns det bara sådana bilar här. Ge mig vilken bil som helst som inte är en sån alltså. Jag tar den här heller, allt annat än Charger alltså. Så har han baxat vår Charger och kör iväg. Vilket spel alltså. Okej, vi har problem, vi har MK2 och ett jetplan. Det är tvek det här, alltså det är tvek. Vi måste försöka hinna få rödingen innan. Kan jag flyga över och sakta ner lite? Kan jag cirkulera och ta en till runda? Jag vet inte om MK2 kommer springa oss. Risken finns. Jag är ute efter chefen. Let's go bro! Let's go bro!
Det där är vackert. You love to, okay, det är dags att dra i den här MK2-ra kommer. Alltså, man får inte glömma bort att det här nya GTA med jetplan som personal vehicle och flygande motorcyklar med missiler. Alltså, det är bara att köra. Är det där, de där MK2-na räddade oss dock. Han stod och sköt med RPG rakt upp i luften där vi bara flög förbi. Det är nice. Men vänner, jag har haft fett kul i GTA. Jag tänkte att vi skulle köra race och sånt, men jag tror vi får spara till nästa avsnitt. Alltså. Då kanske vi köper en riktig sån Midnight Club-bil också. Hade inte det varit nice? En riktig sån här fet bil som bara har neon och allt det. Jag hade gillat det, alltså. Det hade varit riktigt soft. Hur som ni vänner, tusen tack för att du kollade på dagens avsnitt. Vi syns och hörs igen imorgon klockan 06:00 med en ny video. Tills nästa handlar med, ha det bra.